här igen och idag är vi på plats i den stad på jorden som någon vänlig själ kallade för Karlskoga. Och vart är vi då? Jo, vi är vid det jag tror och hoppas är Folkets park. Så vi står här och väntar på att gå in i parken och se om det finns några rester kvar. För jag vet att den brann för några år sedan här. Olyckligtvis. Och blåser gör det som ni hör och ja, det går väl in i inte mycket mer att bli fika på. Ja, min resa går vidare och just nu står jag utanför PRO i Degerfors av någon anledning. Ja, skitsamma. Vi går vidare och ska ge oss nu upp till Folkets park i Degerfors för att avnjuta en liten danskväll med Sandins orkester och förväntningarna är förstås höga. Vi får väl se vad kvällen har att erbjuda. Upp i parken där ska jag även träffa min broder som kommer hit per bil. Som gör att vi båda kommer hem tryggt och säkert ikväll. Och ja, som ni ser så är som sagt dans i Degerforsparken till Sandins orkester som ni ser här. Trevligt, kan man nog gå på Sandex också om man har den läggningen också. Ja, nog om det. Vi kör vidare och hoppas att vi ses snart hos i Folkets park. Hej så länge. Ja, då var vi snart framme vid Degerfors Folkets park. Och jag är nog Degerfors mest inte så laglydiga människa som korsar, fugor och går mitt i gatan där man inte ska gå. Men det skiter jag i, det är inte sagt. Sorry, men ordvalet, men så kan det vara. Framme vid Folkets park och vi hoppas såklart på en riktigt trevlig kväll med mycket dansfolk. Och så, här ser ni entrén. Nu går vi in och nästa gång vi återkommer så hoppas vi att få med oss lite musik härifrån i filmen. Hej! Ser ut när Sandin checkar Folkets park. Sista dans här med Sandins. Det har varit en fantastisk kväll med ett av Sveriges populäraste och bästa dansband. Sandins är från Karlstad och ja, det är inte mycket mer att tillägga än att det är superbra kväll och varit magiskt. Så vi går in och lyssnar på de lite avslutande toner med Sandins orkester ifrån Karlstad. Hör mig in! Jag vill ge dig allt jag har. Jag vill ge dig allt jag har.
kan bli mer svenskt än svensk dansmusik med samlingsorkester i Degerfors Folkhälsopark. Glöm inte som vanligt att kika på min blogg dansbandprofessorn.se och kika in de vackra dansbilderna från denna kväll på danslogan.se. Än så länge så hörs vi igen i svängen.